Fråga är helt förvånad. Hockey vet ni inte att göra varje gång. Här har jag en till. Högst idag. Jag försöker träffa rakt på dig hela tiden och så dygnar åt alla håll. Kom igen bollar, kom igen, upp och fitten. Ja, där är bara det slaget sitta, kolla. Då var det volley. Alltså, okej. Ja, det är bäst. Det är lite typ mer som att hon spelar badminton eller någonting. Och Gurra är så jävla rolig. Det är bra, jag gör mig runt lite. Fan. Det här är inte normalt. Seriöst, du får tända till lite. Jag undrar när du ska börja vakna lite. Tänk om du hade jobbat där hela månaden på poker med tennis. Vad roligt det var. Här har du. Här har du. Oj, oj, oj. Så jävla usel. Fan, detta är det för fan, Stefan. Ja. Det sämsta jag sett. Här. Jag fan kämpar ju här på nästa. Stort, här kommer jag gå. Vilket slag! Här är ett till. Nu jävlar. Den största risken för mig när jag sitter här är att jag förmodligen ganska snart kommer få en boll i huvudet. Trots att jag sitter på andra planen. Men Stefan är så jävla usel. Man är koncentrerad. Och nu ska man smasha redan. Här kommer... Och han är helt slut. Ja, vi försöker bara lura med någon till. Ja, Bettan, nu får du faktiskt bara täppa bollen lite. Bettan. Hej, vad är det här inne? Du skjuter och plågar ner dig lite. Vad är Bettan? Ta lugnt. Alla inte bollen. Nu har du snitt dem runt hela haket igen. Jag orkar inte. Det är jobbigt att hämta bollarna. Ja, då titta borta längre. Jag är så jävla trött på mitt liv. Ja, det är i alla fall sol ute. Nej, gör inte sådär.